Efter ett stort sökpådrag under helgen av polis och räddningstjänst efter ett larm om en försvunnen person vid Malmön i Köping är nu sökarbetet över. Den äldre mannen som bodde på campingen och försvann tidigt fredag morgon återfanns avliden nära den plats han försvann ifrån under måndags eftermiddagen. Polisen misstänker inget brott och med hänsyn till den avlidne och hans anhöriga lämnas ingen mer information i nuläget. Natten till söndag mellan 3:30 och 4:30 skedde två personrån i Köping där mobiltelefoner blev bytet. Natten till söndag efter 3, mellan 3:00 och 3:30 någon gång, två personrån som sker inom 10 minuters mellanrum. Den ena då är på Baldersgatan och den andra är någonstans vid Tunadals Odensevägen. Själva rånen är ju två ensamma killar som är på väg hem och som blir påhoppade bakifrån, så de har inte så mycket uppgifter att komma med. Så vi söker med ljus och lykta efter vittnen som kan ha sett någonting av själva händelserna eller hört någonting om händelserna eller helt enkelt varit på plats kanske. Kan det röra sig om samma gärningsmän? Det är inget som vi har 100% belägg för, men om vi säger området och tidpunkten gör att man kan misstänka att det kan vara samma gärningsmän. Idag besökte riksdagsledamot Thomas Eneroth Köping. Bland annat fick han veta mer om hur Jobbcenter arbetar. Det är ju för att både agitera i valrörelsen men också faktiskt få se vad Köpings kommun gör så att ungdomar inte minst kommer in på arbetsmarknaden. Varför är det viktigt att åka ut så här i landet? Ja, det är viktigt eftersom dels får jag möjlighet att argumentera och agitera för socialdemokratisk politik. Men dessutom så får jag massa nya idéer och impulser. Ta det vi pratar om här nu. Vi kommer ju att lägga ner fas 3. Vi kommer att se till att ungdomar får jobb redan inom 90 dagar. Alla de förslag vi vill driva igenom i riksdagen kommer ju att påverka Köpings kommun och deras sätt att arbeta. Och då är det viktigt att se till att det där fungerar på ett bra sätt. Vad kan du ta med dig härifrån tillbaka till riksdagen sen? Framförallt en engagerad kommun. Alltså jag är imponerad av hur man i den här kommunen tydligt ger beskedet att vi släpper ingen över bron, utan vi vill att ungdomar snabbt ska komma in på arbetsmarknaden. Och här gör ju kommunen det i ett läge när staten sviker. Alltså den borgerliga regeringen har ju struntat i ungdomsarbetslösheten kan jag tycka. Den har ju skjutit iväg ordentligt, inte minst i denna kommunen. Och då går kommunen in och gör det som staten egentligen borde göra. Så att det är väl det jag tar med mig. Det har varit blandade resultat för våra lag denna helg. Munktorp spelade borta mot IFK Kumla och fick åka hem utan poäng då matchen slutade 5-2. MDFF Köping tog emot FK Bosna hemma men fick se sig besegrade då gästerna tog över i andra halvlek och vann matchen med 2-4. Även Kungsör BK hade hemmamatch på Runevallen och mötte IK Sturehov och kunde inför hemmapubliken vinna med 2-0. Forsby FF-damerna i division 1 mötte IFK Lidingö FK på hemmaplan och även här blev det en hemmavinst med 3-2. Som vi berättade i fredags var det stor tävling i Kungsörs hundarena då det var freestyle och heelwork där. Kungsör hade 8 ekipage med och det gick bra för dem. Bland annat blev det klassvinst för Ann-Sofie Zetterljung och Alvin. Och en femteplats för Linn Åsen och Nessla.